Bra. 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 Kök. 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 Par. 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 Väska. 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 Brorsan. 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 Lyssna. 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 Nötkött. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Dröm. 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 Sätta. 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 Bra. Bra. Kök. Kök. Par. Par. Väska. Väska. Brorsan. Brorsan. Lyssna. Lyssna. Nötkött. Nötkött. Stanna kvar. Stanna kvar. Dröm. Dröm. Sätta. Sätta. Hitta. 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 Penna. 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 Hund. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Låg. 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 Varm. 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 Söt. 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 Schema. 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 Vegetabiliska. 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 Tå. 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 Hitta. Hitta. Penna. Penna. Hund. Hund. Tala. Tala. Låg. Låg. Varm. Varm. Söt. Söt. Schema. Schema. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tå. Tå. Blomma. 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 Fot. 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 Skrika. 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 Jaga. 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 Komma. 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 Dålig. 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 Betala. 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 Skal. Skal.
Skal. Skal. Klassrum. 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 Vänta. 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 Blomma. Blomma. Fot. Fot. Skrika. Skrika. Jaga. Jaga. Komma. Komma. Dålig. Dålig. Betala. Betala. Skal. Skal. Klassrum. Klassrum. Vänta. Vänta. Mynt. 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 Besök. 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 Närvarande. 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 Fängelse. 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 Kock. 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 Potatis. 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 Kjol. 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 Skära. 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 Muskel. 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 Gym. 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 Mynt. Mynt. Besök. Besök. Närvarande.
Närvarande. Fängelse. Fängelse. Kock. Kock. Potatis. Potatis. Kjol. Kjol. Skära. Skära. Muskel. Muskel. Gym. Gym. Fylla. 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 Knä. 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 Samla. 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 Vilja. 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 Beröm. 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 Skriva. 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 Ansikte. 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 Leende. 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 Hoppas. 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 Promenad. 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 Fylla. Fylla. Knä. Knä. Samla. Samla. Vilja. Vilja. Beröm. Beröm. Skriva. Skriva. Ansikte. Ansikte. Leende. Leende. Hoppas. Hoppas. Promenad. Promenad.
Mormor. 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 Kvinna. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ringa. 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 Döda. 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 Myra. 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 Dra. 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 Både. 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 Kärlek. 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 Mormor. Mormor. Kvinna. Kvinna. Njut av. Njut av. Koka upp. Koka upp. Ringa. Ringa. Döda. Döda. Myra. Myra. Dra. Dra. Både. Både. Kärlek. Kärlek. Mage. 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 Trädgård. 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 Bröd. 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 Grå. Grå. Grå.
grå. Sjuk. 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 Ut. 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 Igen. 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 Tillbaka. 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 Rädsla. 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 Håll. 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 Mage. Mage. Trädgård. Trädgård. Bröd. Bröd. Grå. Grå. Sjuk. Sjuk. Ut. Ut. Igen. Igen. Tillbaka. Tillbaka. Rädsla. Rädsla. Håll. Håll. Mygga. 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 Måltid. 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 Äpple. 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 Mänsklig. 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 Hjälp. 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 Fröken. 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 Häftigt. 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 Elefant. Elefant.
Elefant. Elefant. Lektion. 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 Läkare. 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 Mygga. Mygga. Måltid. Måltid. Äpple. Äpple. Mänsklig. Mänsklig. Hjälp. Hjälp. Fröken. Fröken. Häftigt. Häftigt. Elefant. Elefant. Lektion. Lektion. Läkare. Läkare. Falla. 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 Gammal. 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 Moster. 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 Frånvarande. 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 Väder. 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 Läsa. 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 Rena. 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 Axel. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Flyga. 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 Falla. Falla. Gammal. Gammal. Moster.
Moster. Frånvarande. Frånvarande. Väder. Väder. Läsa. Läsa. Rena. Rena. Axel. Axel. Lära sig. Lära sig. Flyga. Flyga. Middag. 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 Långsam. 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 Seger. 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 Hata. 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 Behöver. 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 Plocka. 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 Sitta. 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 Resa. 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 Kort. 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 Sväng. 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 Middag. Middag. Långsam. Långsam. Seger. Seger. Hata. Hata. Behöver. Behöver. Plocka. Plocka. Sitta. Sitta. Resa. Resa. Kort. Kort. Sväng. Sväng.
Björn. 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 Chef. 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 Smutsig. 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 Sjunga. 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 Sur. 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 Svår. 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 Punkt. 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 Blåsa. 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 Galen. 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 Hoppa. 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 Björn. Björn. Chef. Chef. Smutsig. Smutsig. Sjunga. Sjunga. Sur. Sur. Svår. Svår. Punkt. Punkt. Blåsa. Blåsa. Galen. Galen. Hoppa. Hoppa. Förmögenhet. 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 Rök. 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 Enorm. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Blåsigt. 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 Hög. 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 Dryck. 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 Lärare. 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 Flygplan. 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 Fisk. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Rök. Rök. Enorm. Enorm. Lära. Lära. Blåsigt. Blåsigt. Hög. Hög. Dryck. Dryck. Lärare. Lärare. Flygplan. Flygplan. Fisk. Fisk. Byxor. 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 Mycket. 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 Lång. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Vita. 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 Anteckningsbok. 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 Brandman. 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 Mun. Mun.
Mun. Mun. Nu. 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 Hud. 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 Byxor. Byxor. Mycket. Mycket. Lång. Lång. Ha kvar. Ha kvar. Vita. Vita. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Brandman. Brandman. Mun. Mun. Nu. Nu. Hud. Hud. Torr. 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 Oroa. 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 Små. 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 Anka. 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 Måla. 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 Ben. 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 Spela. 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 Dun. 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 Bild. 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 Vakt. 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 Torr. Torr. Oroa. Oroa. Små.
Små. Anka. Anka. Måla. Måla. Ben. Ben. Spela. Spela. Dun. Dun. Bild. Bild. Vakt. Vakt. Öra. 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 Bro. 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 Göra. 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 Kust. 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 Brun. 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 Fånga. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Cykel. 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 Förstå. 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 Resten. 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 Öra. Öra. Bro. Bro. Göra. Göra. Kust. Kust. Brun. Brun. Fånga. Fånga. Tvärs över. Tvärs över. Cykel. Cykel. Förstå. Förstå. Resten. Resten.
Gris. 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 Gå. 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 Skog. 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 Mode. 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 Tror. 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 Prova. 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 Köpa. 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 Inbjudan. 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 Stark. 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 Bakom. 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 Gris. Gris. Gå. Gå. Skog. Skog. Mode. Mode. Tror. Tror. Prova. Prova. Köpa. Köpa. Inbjudan. Inbjudan. Stark. Stark. Bakom. Bakom. Bomba. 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 Strumpor. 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 Steka. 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 Dansa. Dansa. Dansa.
dansa, öga, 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 gryta, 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 ge, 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 följ, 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 tärningar, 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 ursäkt, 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 bomba, bomba, strumpor, strumpor, steka, steka, dansa, dansa, öga, öga, gryta, gryta, ge, ge, följ, följ, tärningar, tärningar, ursäkt, ursäkt, färg, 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 ljuv, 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 av, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, farfar, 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 näsa, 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 känna till, känna till, känna till, känna till, snabbt, snabbt,
Snabbt. Snabbt. Mus. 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 Katt. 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 Färg. Färg. Ljuv. Ljuv. Av. Av. Ha sönder. Ha sönder. Farfar. Farfar. Näsa. Näsa. Känna till. Känna till. Snabbt. Snabbt. Mus. Mus. Katt. Katt. Kall. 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 Våt. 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 Meddelande. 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 Klar. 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 Snabb. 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 Bära. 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 Sälja. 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 Stövlar. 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 Låna. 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 Farbror. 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 Kall. Kall. Våt. Våt. Meddelande.
Meddelande. Klar. Klar. Snabb. Snabb. Bära. Bära. Sälja. Sälja. Stövlar. Stövlar. Låna. Låna. Farbror. Farbror. Tandläkare. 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 Svag. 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 Dotter. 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 Skratt. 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 Tvätta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dö. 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 Dal. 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 Kropp. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tandläkare. Tandläkare. Svag. Svag. Dotter. Dotter. Skratt. Skratt. Tvätta. Tvätta. Ha på sig. Ha på sig. Dö. Dö. Dal. Dal. Kropp. Kropp. Skaffa sig. Skaffa sig.
Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ful. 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 Polis. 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 Blod. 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 Hård. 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 Tillsammans. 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 Tjock. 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 Ägg. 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 Färsk. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Använda sig av. Använda sig av. Ful. Ful. Polis. Polis. Blod. Blod. Hård. Hård. Tillsammans. Tillsammans. Tjock. Tjock. Ägg. Ägg. Färsk. Färsk. Ring upp. Ring upp. Linjal. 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 Bok. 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 Stolthet. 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 Göra. Göra. Göra.
Göra. Fjäril. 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 Träffa. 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 Bära. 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 Stor. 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 Ner. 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 Tacka. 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 Linjal. Linjal. Bok. Bok. Stolthet. Stolthet. Göra. Göra. Fjäril. Fjäril. Träffa. Träffa. Bära. Bära. Stor. Stor. Ner. Ner. Tacka. Tacka. Ensam. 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 Fabrik. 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 Växa. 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 Passera. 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 Dörr. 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 Botten. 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 Sylt. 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 Säga. Säga.
Säga. Säga. Groda. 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 Orm. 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 Ensam. Ensam. Fabrik. Fabrik. Växa. Växa. Passera. Passera. Dörr. Dörr. Botten. Botten. Sylt. Sylt. Säga. Säga. Groda. Groda. Orm. Orm. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ton. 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 Borsta. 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 Vän. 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 Leva. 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 Tand. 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 Kanin. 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 Bra. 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 Arg. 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 Gifta sig. Gifta sig. Kolla på. Kolla på. Ton.
Ton. Borsta. Borsta. Vän. Vän. Leva. Leva. Tand. Tand. Kanin. Kanin. Bra. Bra. Arg. Arg. Tidigt. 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 Lejon. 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 Studie. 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 Dyr. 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 Anlända. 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 Räkna. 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 Minne. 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 Ha. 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 Billig. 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 Frukost. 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 Tidigt. Tidigt. Lejon. Lejon. Studie. Studie. Dyr. Dyr. Anlända. Anlända. Räkna. Räkna. Minne. Minne. Ha. Ha. Billig. Billig. Frukost. Frukost.
Innan. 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 Jacka. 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 Glädje. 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 Blå. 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 Jobb. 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 Godis. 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 Bakåt. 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 Avsluta. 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 Mat. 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 Skjorta. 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 Innan. Innan. Jacka. Jacka. Glädje. Glädje. Blå. Blå. Jobb. Jobb. Godis. Godis. Bakåt. Bakåt. Avsluta. Avsluta. Mat. Mat. Skjorta. Skjorta. Kör. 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 Törstig. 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 Höger. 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 Kyckling. Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Förlåt. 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 Molning. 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 Tryck. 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 Gul. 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 Examen. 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 Fråga. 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 Kör. Kör. Törstig. Törstig. Höger. Höger. Kyckling. Kyckling. Förlåt. Förlåt. Molning. Molning. Tryck. Tryck. Gul. Gul. Examen. Examen. Fråga. Fråga. Sax. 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 Stå. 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 Runda. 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 Skrivbord. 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 Älskling. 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 Fotboll. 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 Springa. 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 Ön. Ön.
Ön. Ön. Läsa. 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 Tallrik. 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 Sax. Sax. Stå. Stå. Runda. Runda. Skrivbord. Skrivbord. Älskling. Älskling. Fotboll. Fotboll. Springa. Springa. Ön. Ön. Läsa. Läsa. Tallrik. Tallrik. Får. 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 Steg. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Flytta. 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 Kläder. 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 Arm. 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 Baka. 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 Nacke. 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 Simma. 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 Svart. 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 Får. Får. Steg. Steg. Tycka om.
Tycka om. Flytta. Flytta. Kläder. Kläder. Arm. Arm. Baka. Baka. Nacke. Nacke. Simma. Simma. Svart. Svart. Fläsk. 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 Kniv. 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 Efter. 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 Fattig. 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 Häst. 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 Hungrig. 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 Tå. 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 Golv. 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 Hjälte. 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 Skede. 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 Fläsk. Fläsk. Kniv. Kniv. Efter. Efter. Fattig. Fattig. Häst. Häst. Hungrig. Hungrig. Tå. Tå. Golv. Golv. Hjälte. Hjälte. Skede. Skede.
armbåge, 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 skicka, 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 skicka. Gaffel, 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 gaffel. Grön, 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 grön. Kontrollera, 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 kontrollera. Smörgås, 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 smörgås. Go. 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 Leila. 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 Mor, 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 mor. Djur, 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 djur. Armbåge, armbåge, skicka, skicka, gaffel, gaffel, grön, grön. Kontrollera, kontrollera. Smörgås, smörgås. Go, go. Lila, lila. Mor, mor, djur, djur, studerande, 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 studerande. Familj, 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 familj. Prata, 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 prata. Äta, äta, äta,
Äta. Lätt. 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 Rösta. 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 Vild. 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 Vatten. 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 Get. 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 Hemlighet. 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 Studerande. Studerande. Familj. Familj. Prata. Prata. Äta. Äta. Lätt. Lätt. Rösta. Rösta. Vild. Vild. Vatten. Vatten. Get. Get. Hemlighet. Hemlighet. Runt. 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 Se. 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 Ris. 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 Kontanter. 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 Bröst. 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 Socker. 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 Mjölk. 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 Ung. Ung.
ung, ung, sova, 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 sjuksköterska, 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 runt, runt, se, se, ris, ris, kontanter, kontanter, bröst, bröst, socker, socker, mjölk, mjölk, ung, ung, sova, sova, sjuksköterska, sjuksköterska, tumme, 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 gråta, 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 ledsen, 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 lögn, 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 sluta, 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 mot, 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 b, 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 hål, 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 levande, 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 klocka, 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 tumme, tumme, gråta, gråta, ledsen,
Ledsen. Lögn. Lögn. Sluta. Sluta. Mot. Mot. B. B. Hål. Hål. Levande. Levande. Klocka. Klocka.